Åsa. Det är 20 år sedan jag slutade högstadiet. Eller det är över 20 år sedan till och med. Men jag har inte glömt hur det var. Jag minns alltihop. Jag minns hur det kändes att man inte räckte till. Att man inte dög. Att man kanske inte var en nog tjej i tjej. Eller en nog snubbe i snubbe. Man kanske var flata eller bög eller bisexuell fast det var så att man skulle vara straight. Eller så var man inte nog vit eller nog svensk, men det där med svenskhet, det fattar man inte vad det är egentligen, det är ingen som vet. Eller så hade man ett handikapp. Och det hade jag, eller har jag, det hörs inte så mycket nu, men jag stammar. Och jag var väldigt, väldigt ensam i högstadiet. Jag var helt utanför. Och om jag någon gång sa någonting i klassrummet och höjde rösten, så satt de häftigaste snubbarna längst bak och skrek: "Kan inte du hålla käften, du som ändå inte kan prata?" Och det var såklart, ja, det var ett jävla helvete. Och så hade jag en röst inom mig och den var så stark och det fanns så mycket jag ville säga om mig själv och om världen. Men det var ju det att jag stammade och det var ju det att jag skrek. Så då hittade jag ett annat sätt att använda orden inom mig. Jag började skriva. Nu har det gått 20 år sedan dess. Och jag har skrivit i många år i Aftonbladet. Just nu skriver jag i NSD. Jag har skrivit flera stycken böcker. Och jag har alltid skrivit om alla människors rätt att vara sig själva. Oavsett kön, etnicitet, sexuell läggning eller handikapp eller vad det än är, så har alla människor rätt att vara sig själva. Och det är inte så konstigt att just jag har skrivit om det. För jag upplevde ju i högstadiet hur det är när man inte har rätt att vara sig själv. Under de åren jag har skrivit om alla människors rätt att vara sig själva har jag också blivit stoltare och stoltare över mig själv. Jag känner nu att jag har rätt att vara mig själv. Men det alltså är ju det att jag ändå minns hur det var i högstadiet. Vilket jävla helvete det var. Och då vill jag säga åt alla er som har de här högstadieåren framför er eller är i högstadiet och känner att det är hemskt. Jag står här idag och jag överlevde och ibland trodde jag inte att jag skulle överleva. Men det var det jag gjorde och jag blev stolt över mig själv. Så att om ni har det jobbigt och känner att allt är skit, så står jag här, det kan ni se. Ni har rätt att vara er själva, jag har rätt att vara mig själv. Och glöm inte det. Och glöm inte att jag överlevde. Tack. Woo!